I dagens video så ska vi öppna pack här med Ferry. Hello. Och min brorsa. Hallå. Så ja, vi har 1050 FIFA points. Ja, jag vet inte hur man köper pack. Så nu ska vi se. Jag ska försöka få en walkout. Ferry packade precis vet du när Felipe jag vet inte fan vem det var. Han kostade 50k i alla fall. I sitt tredje pack, så det var ganska nice. Så nu kör vi i alla fall. 150 FIFA points. Kom igen. Kan vi få något? Nej, ingenting i första packet. Jo, det kanske han gör. Han har 91 pace. Från veterinären Bundesliga. Jo, jävlar! Easy coins in i klubben. Det var bra. Ja, men det är mycket. Lägg upp den. Sådär. Lyssna på marknaden. Man ser inte som webcam. Man ser inte. Ja, nu kör vi. Nästa pack. Kom igen nu. Kan vi få någonting bra? Och vi får inte ett jackpot i det här heller. Torgarnas hård. Färkläken är med oss. Är det 50 timmar stream? Mm. Åh jävlar, inform, så ja. Han går inte för ett piss antar jag, men... Nej, det verkar han inte. Vi slänger upp han. Han... Annars får jag snabbt sälja. Torgan, han så! Kostar han någonting? Ja, ett går, vi slänger upp han också. Det viktiga coins. Ja, det var min brorsa. Som gjorde det med armhålan. Det var Ferry. Som gjorde det med armhålan. Och lite easy coins in i klubban. Nu får vi, kan vi backa någonting bra? Ja, vi får inte. Alltså min packlack är fucking sämst. Itto. Får vi se, är det någonting bra här? Han är inte väldigt piss. Napsel. Jag tror inte om det är värd då. Eller jo, jo, vi kanske kan ha dem mer speciellt. Ah, skit i vi snabbsel. Okej, nu har vi två packs kvar. Det var inget skönt. Kom igen nu. Nej, vi har mer faktiskt. Håller på att färgskaka hela jävla bordet också. Kom igen, kan vi få någonting bra här då? Två packs kvar efter det här. Här har vi bordet i alla fall. Och vi får Arthur. Han kanske går för någonting. Ja, då tittar jag ändå. Lägg upp den för 2000. Eller nej, vi kanske kan spara för FSP. Och vi har snart 10 000 in i klubben. Vilket är nice. Och här får vi inte ett jackpot igen. Marcello. Min packlack har inte börjat så jäkla bra den här videon. Han kanske dock kan vara inne i mitt lag. Tierney, han kanske går för något. Vi lägger upp han för... Vi lägger upp han för 1 och 4. Vi står på marknaden. Bam! Om inte Marcelo går för någonting, då kommer jag ha en i mitt lag. Nej. För att jag har ju... Om ni såg gårdagens video så packar jag er den Hazard. Och nu kör vi sista packet. Kan vi få någonting bra? En walkout, tack. Kom igen, EA. Ja, en board i alla fall avslutar med en Partey. Han kommer nog in i mitt lag. Jag har ingen centimeter som är bra. Får du något pack till eller? Nej. Men jag kanske kan göra en speciell. 2000. Jag försöker få in han i mitt lag. Resten snabbt säljer vi.
Va? Tack. Så där 10 700 mynt. Let's go. 11 200. Nice. Det här är bara såna här kontraktspelar. Så nu gör vi en SBC här. Övergång. Vi har fått lite sålt också. Det var ju ganska trevligt. Alltså har du sålt. Och sen har vi... Det där var lätt värt alltså. Jag fick mycket bra spelare. Och sen när vi sålt kvart de här, då har vi ungefär... Ungefär... Nej, cirka 45k. Vilket är... Det är bra, det är bra. Nu får vi ett riktigt rejäl uppgradering i laget. Ni får se laget i slutet av videon. Så häng kvar tills dess. Men... Nu gör vi en sån här speciell. Ska vi se om vi kan få någonting bra utav det. Vad händer nu? Aronsson har jag mitt lag. Han ska ut snabbt. Han är ganska klack alltså. Jag packade han i min... Jag fick han i min start. Han är vill lämna in nu. Ja, vi syns i mobilen då. Rainer. Vi har... vi ska bara göra den här specialen. Sen drar... Eller sen det beslutet av videon. Ska vi se om vi kan få någonting smooth i den här videon. För att vi har inte fått någonting riktigt bra. Ja, vad fick vi? Vi fick en inform. Vi fick en liten Artur. Ingenting sån här som är riktigt att glädjas åt, om man säger så. Men vi får se om vi kan få det här. Det hade ju varit riktigt, riktigt nice. Om vi hade kunnat fått någon high tier spelare. Som Mbappé och Neymar och de där gubbarna. Men de... Om vi tänker lite mer... Det vi kan få liksom. Det är inte omöjligt säger jag inte, men det är liksom inte största sannolikhet att backa dem. Då tänker jag, vi kan väl få någon... jag menar, någon bra vettospelare. Nu är det ingen färg med här. Tjena! Nu kör vi pack här. Hallå Gagge? Tja. Nu kör vi pack här, kom igen. Hallå Gagge? Hej, jag spelar inte YouTube just nu. Ja, pack. Två sällsynta spelare kan vi få en board i alla fall. Och det är för walkout, walkout, walkout! Och Loris! Wow! Första walkouten på FIFA 22! Såja! Let's go! Vi fick det! Slutet av videon också! Vi har precis la in 1050 och Ibrahimovic. Fint jävla pack! Vi la precis in 1050 arena poäng. Arena. FIFA points. Och nu. Det fick vi inte ett jackpot. Det där är bra jävla pack. Och varför det? Oj, du gillar inte mig. Ja, vi packar med sån Loris. Let's go.